Min klapp har ett handtag. Ja. Väldigt praktiskt. Faktiskt. Oj, vad liten den var. Ja, väldigt så. Välkomna, välkomna till Inets julkalender lucka nummer 4. Quattro. Quattro. Här har vi den. Ska jag dra igång och rimma för dig, Annika? Yes. Jag tänker att du sitter här så fint. Ja, spännande. Ja. Här kommer den. Hungrig som en varg eller arg som en björn. Smidig som en katt eller skarpsint som en örn. I klappen hittar du rovdjur med exakt precision. Här, ta en titt på denna fönsterkonstruktion. Kan det vara en själv kanske? Kan det vara det? Jag hoppas att ingen kollar ut mig på fönsterkonstruktion. Vad menas? Förklara. Vi tar en titt. Predator. Acer Predator. 27 tums gamingskärm. Superfin skärm. Vill du ha chansen att vara med och tävla om den här superfina gamingskärmen så klicka in det i beskrivningen nere i länken. Glöm inte prenumerera när du ändå är där och kolla in dagens erbjudande också på hemsidan. Yes. Så ses vi imorgon för lucka 5. Hej då. Hej